Du er nær nogen at være premiere på med YouTube kanal. Alright, allihopa, välkomna till video. Jävligt kul att ha er på Simo, fett under. Okej, vi sitter i en bil, vi är i Malmö, vi är i Skåne. Vi tillbringade typ halva sommaren här förra året, vilket var sjukt galv, varje månad. Och nu är vi tillbaka hos Adrian. Ja. Han bor här i Skåne, i Malmö. Så det är jävligt något, Vellinge, får jag säga det? Ja, det är klart. Okej, Vellinge, det är där vi befinner oss. Eller inte just nu, nu är vi på motvägen på väg till stan. För det vi ska göra idag, jag kom på en grej, jag vet inte om någon gjort det innan. Men vem bryr sig egentligen, jag skiter i. Det vi ska göra är att så här, det är så här. De ska bara, alltså vad håller du på med? Jag vill visa lite uppskattning och det vi tänkte göra då är att jag tar ut lite cash ifrån någon bankomat. Jag vet inte vad vi ska göra. Och sen ska du gå fram till folk på stan. Du kanske också hakar på, vi vill se vad som händer. Och du ska fråga folk ifall de följer med på YouTube. Och gör de det, då får de en peng. Så enkelt är det. Men det är väl skitnice. Så let's go! Nu ska vi hämta ut lite cash. Jag tänker typ såhär, 1000 spänn. Så vi har 10 100 lappar. Vilken automat? Den längst ner eller lite högre upp? Vad kör vi på? Du är ju stor. Oled. Ja, det är fan. Kan jag välja att ta ut bara 100 lappar? Jag kan inte det. Så jag får ta ut en 100 lapp i taget. Det här kommer ta lite tag. Så vi ska se om vi kan få en pengar. Eller de skammar mig. Man vet aldrig. Det här är använd. Det ser man. Skrynklig. Isbjörn! Jävla stor den är! Kolla på den, jävla isbjörn! Skitsamma, nu väntar du lite cash. Vi har en lax här. Bam, bam, bam. Och nu ska vi kolla vilka som subbar på mig. Jag tänker så här. Ja, jag vet inte vad jag tänker. Nu ska vi hitta konungar, kings som subbar. Och subbar ni inte? Tråkigt, väldigt tråkigt. Om jag kommer till ett gäng och det är typ så här 4-5 pers och alla subbar på mig, då blir det den som visar först att den prenumererar på min kanal, den får 100 lappen. För det blir tråkigt när man ger alltså 400 direkt och sen liksom, ja, 400 någonstans. Sen är videon klar, då kommer den bli skitkort. Så vi vill ändå gå till flera olika personer, förstår jag menar. Innan vi kör igång helt så vill jag bara säga att alla pausar videon nu. Lämna en like, lämna en sub, prenumerera på kanalen nya. Så kanske också få 100 kronor i framtiden. Vem vet, nu kör vi. Hittar vi lite kings. Jenna. Sorry? Oh, okay, you speak English. Okay. Obviously, yeah. Do you watch YouTube? Yeah, I do. Do you watch Swedish YouTuber? Swedish now. Okay. Fuck. Super, ja. Jävlar, vad nice. Tjena. Det var en fråga. Ja, absolut. Okej, prenumererar ni på min kanal? Klart jag gör. Kan du, gör båda ni det? Nej, jag vet inte. Nej. Okej, gör du det. Visa. In på YouTube här. Sampe V2. Oj, Han prenumererar. Kung. Nu är det så här, att idag ger jag ut 100 kronor till alla som prenumererar på mig. Nej. Så grattis. Så tack så mycket för subben. Måste ändå liksom tacka sina subs på något sätt, eller hur? Ja. Nej, men då det jag ville veta. Nej, men vi går vidare och hittar lite fläckings. Grabbar, jag har en viktig fråga. Vadå? Tjena, Samuel heter jag. Prenumererar du på min YouTube-kanal? Tror du att du gör det? Är du helt säker? Gör du det, tror du? Nej, ni kollar ni YouTube? Ja. All right. Fan, är det lite så här hybris på något sätt att gå runt och fråga sånt där? Prenumererar du på min YouTube-kanal? Grabbar, jag har en jätteviktig fråga. Eller egentligen alla här. Prenumererar någon av er på min YouTube-kanal här? Nej, det gör jag. Jo, jag gör det. Är du, kan du visa det? Jag tror jag eller så ansar vi. Okej, upp till bevis. Det är fett viktigt. Nej, han prenumererar! Ja, det är stora två. Tack som fan. Idag delar jag ut 100 kronor till alla som prenumererar på min kanal. Så tack så jättemycket. Tack. Vad ska man säga? Tack så mycket. Jag har lite subs i Malmö då. Fan, ni är King Kong säger. Vad fan händer? Kommentera en annan stad. Det ska jag göra här. Så kanske vi drar till din stad nästa gång. Vem vet? 20 000 likes. 20 000 likes. 20 000 likes. Tjena. Okej, jag har en jätteviktig fråga här. Ni trodde att någon utav er det här bordet prenumererar på min YouTube-kanal? Kolla ni YouTube? Ja, ibland. Okej. Jag säger bara, om ni gör det så kommer det en surprise. Okej. Så, gör någon det eller inte? Nej, är ni helt säkra? Är ni helt säkra? Dubbelkollarna. Du borde göra det. Det borde de, eller hur? Ja, exakt. Sampe vet vad. Inte. Du kan göra det nu då. Kollingen här. Nej, han gör inte. Ingen gör det. Tyvärr. Fan alltså. Svampe. Ja, många säger Svampe, många säger Dampe. Vad är det mer för något då? Inte? Men om du vill, kan jag börja? Ja, det vore jättekul. Ja, jättegärna om ni vill lägga en sub. Det här är hur man får prenumeranter på YouTube, om ni undrar. Det är samma, växer egentligen. Alltså egentligen, åk till en ny stad, knacka dörr, exakt. Schysst, tack som fan. Men det var inte missionet liksom. Så jag får säga tack för mig. Tjena, kollar ni mycket på YouTube? Ni gör det, svensk YouTube. Ni tror inte ni prenumererar på min kanal? Jag vet inte. Du vet inte. Alltså, kolla om ni subbar. Gör det bara. Alltså, för då kommer det en överraskning. Sampe vet växa. Nu kollar jag på... Jo, jag prenumererar. Du gör det! Du prenumererar, Nyckelpigan. Nyckelpigan. Nu är det sommar på riktigt. Och du då? Jag prenumererar. Vänta, gjorde du det innan? Hon gjorde det. Hon var egentligen först. Men ska jag vara lite broder då? Ja, det var två. Jag är lite broder då. Idag är vi lite schyssta. Det är liksom fint väder, det är påsklov. 100 kronor. Tack för prenumeranten. Nej. Nej, men vadå? Man måste ju vara schysst liksom.
Så tack så mycket för att ni premierar. Gör det vidare. Ja, men det är kul. Tjena, subbar du på min kanal? Ja, men du gör det. Ja, gör det. Idag är en lite speciell dag. Ja. De som subbar på mig måste ge mig 500 spänn. Ja, okej. Okay. Ja. Tack som fan, tack som fan, tack som fan. Vi rullar vidare. Ja, vadå? Fuck. Okej. Okay. Tänk av den här. Tjena, jättesnabb fråga. Kollar ni på YouTube? Kollar ni på svensk YouTube? Ja. Tror ni att ni kanske prenumererar på min YouTube-kanal? Någon utav er? Nej. Helt hundra. Helt, är du hundra på det? Du känns lite tvek. Nej, jag är hundra på det. Okej, fan. Eller alltså, ja. Det är lite 50-50 just nu. Typ, ja, varannan man har gått fram till prenumererar. Intressant. Väldigt intressant. Malmö, prenumerera på mig. Vad händer? Tjena, tjena, tjena. Jag vet inte. Okej, grabbar. Nu är det så här. Kom hit, kom hit, kom hit. Tror ni att någon utav er här prenumererar på min YouTube-kanal? Ja. Alltså, vad menar du? Prenumererar du på min YouTube-kanal? Ja, ja, ja. Okej, okay? Den som är först, den som först visar det får en överraskning. Först! Han är snabb, han är snabb. Han är krallig också, vilka jävla kolla. Kolla bickan alltså. Och jävla vad gör han? Nej, men jag har ju stickt av! Han har stickt av! Nej, akta. Nej, det gör du inte alls. Vem subbar? Fan, jag har ju stickt av. En prenumerant! Han är prenumerant! Stort grattis! Och vet du vad du får idag? Grattis! Fan vad nice. Så kan det gå om man är med på min YouTube-kanal. Då varför gör inte fler det? Ja, det är jävligt konstigt. Det är jävligt konstigt alltså. Grabbar. Vilka gänget här? Är det alla nya grabbar? Det är alla ni här. Tror ni att någon utav er här prenumererar på min YouTube-kanal? Ja. Den som visar det först på sin telefon får ett pris. Okej, okay, du verkar inte vara intresserad. Du, nej, inte jag tror inte jag gör det. Nej, det var okej. Säg till när ni är klara. Alltså, vi måste se här. Han är med här. Du prenumererar. Han gör det. Vad är namnet? Alexander. Och då kan jag tala om för dig. Stort grattis att du visar först. 100 kronor till dig. Ja, en liten applåd. Vad fan, grabbar. Kom igen nu för fan. Nej, men kul. Jävligt kul. Tack så mycket. Ja. Nu hittar man fler kings. Har man hittat en, två, tre, då är det lättare att hitta fler. Vilket är jävligt nice. Det är jävligt kul. Hur mycket pengar har vi kvar nu? Nu går det snabbt alltså. Vi har 400 kvar. Ska vi investera dem på Systembolaget istället? Ja, jag tycker nästan som vi gör. Prenumerera någon av er på min YouTube-kanal? Nej, men jag har sett det. Men du prenumererar inte? Nej. Är du helt säker? Du då? Nej. Okej. Nej, vad bara jag ville kika. De fattar inte vad de går miste om. Det är så här. Vad du vill hunka alltså, det är så här. Ja, men vadå? Det är fan 10 cheeseburger. Nej, det är fan inte längre kom på. De har höjt priset. Det är 10 chicken burger liksom. Det är en halv vodka. Ursäkta, kolla ni på YouTube? Alltså inte alls mycket. Inte alls mycket, du då? Du tror inte du prenumererar på min YouTube-kanal? Eller du? Nej. Helt säker. Alltså jag har ett pris till den som gör det. Nej, jag Helt, nej, alltså man måste ha gjort det innan. Alltså om man gör det nu, då är det så här att man gör det. Alltså, sure. Du gör inte det alltså. Nej. Du är helt säker. Tråkigt. Han visste inte ens vad YouTube var. Jag har frågat dig. Ja. Prenumererar du på min YouTube-kanal? Klart. Får jag se det? Du borde göra det. Alltså det är ju så här, du måste göra det. Alltså det är så här. Du måste ha gjort det innan. Du måste ha gjort det innan jag ställer den liksom frågan. Och du prenumererar, vet du vad? Jag måste ju ändå tacka dig på något sätt. Och då tänker jag 100 kronor till dig som tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej, det är lugnt. Men ha det bra. Och tack för din sub. Ja. Kolla. Varför inte? Det är påsklov, solen skiner, vi har 14 grader. Det är nice, dubbel upp. Grabbar. En snabb fråga. Subba någon utav er på min YouTube-kanal. Får jag se det? En bild? Va? Men har du på appen? Okej, men vänta, någon av er subbar på mig. Spika. Okej. Då ger jag 100 spänn till den som subbar på mig. Så 100 kronor, ni får splitta på det. Så, tack så mycket. Kicka nu, kicka. De kommer i bilen där, jag hör dem skrika någonting. Och klart konungarna ska ha lite cash, vad fan. Det är klart de ska, eller hur? Ja. Ja. Gröna jackan. Kollar du mycket YouTube? Ja. Gör du det? Ja, det. Tror du prenumererar på min kanal? Ja. Du gör det, men du prenumererar på datorn hemma. Hur säker är du på det? Ska jag kolla. Okej, men ska vi vara lite King Kongs ändå? Vi är lite King Kongs ändå. Så du får 100 spänn som tack liksom. Om han börjar ändå subba nu liksom. Så det är lugnt. Lite random, men vad fan, det spelar väl ingen roll. Du är kingen, du är fucking kingen, du är konung. Vi har en svensk riksdal. Nej, 100 svenska riksdaler kvar. Vem ska få den här? Dulle, kom hit för fan. Ja. Säkert. Mm. Vi ska ta en kåre nu som ska få den här. Nu är det inte så här. Nu ringer överschyssta grejer. De ska verkligen subba sin innan. Det måste bli hårdare. Vi har varit lite för snälla då, känner jag. Vi ska hitta en jävel som sub, alltså, följer på Insta, följer på YouTube. Ja, det, följer exakt. På Twitter, exakt. Håll mig på Snap och allting. Ja. Tjena, en snabb fråga om det, okej. Okay. English. English. Do you watch YouTube? Swedish YouTube. Not really. No. We can't really speak Swedish. Can you say something?
Duck. Subbar du på min kanal? Subbar du på den? Where you come from? Holland. Okay. Holland. Never mind then. Thank you. Den här fucking bilen hade jag kuttat min högra boll för. Subbar du på min kanal? Subbar du på den? Om du gör det kan du få 100 kronor. 100 spänn. Vet att en till Anka. Jag tror han kan köpa det mer. Jag vet inte. Han ser som att han följer mig på Instagram. Tjena. Tjena. Om du prenumererar på min kanal. Tjena. Herbert. Herbert. Om du... Det är så jobbigt att gå runt överallt, så vi åker runt på Vojen nu och frågar var. Jag kollar om folk är kings helt enkelt, det är ändå den sista 100-lappen. Ursäkta, en fråga. Kollar ni på mycket YouTube? Ja. Svensk YouTube? Ja, ibland. Tror ni att någon av er prenumererar på min YouTube-kanal? Nej, tror jag inte. Är du helt säker? Ja. Alltså bara dubbelkolla, jag har ju liksom en liten överraskning då, alltså, så här en gåva. En tackgåva, alltså. Om man gör det. Ni ska inte bara kunna dubbelkolla. Vad heter du då? Sampe. Ingen aning. Fan, okej, jag försöker fiska lite prenumerant där i Malmö. Men du kan få två sen. Jag kan få två sen. Sampe vet vad söker på YouTube. Fast jag har nu hört om den här gången. Du har det? Ja, fast jag... Jag käkar mat. Kallor, kallor. Okej, ja. Det är min mest visade video liksom. Kicka den, kicka den, kicka den. Snyggt! Tack! Det här är jävla leksaker alltså. Läskiga leksaker, what the fuck? Isbjörnen är över. Det är svårt att missa den alltså. Jag måste bara få ställa en fråga här. En sista utmanande fråga. Ja men det känns ju som att du är en king liksom. Det kanske ni alla är, jag vet inte. Subba någon utav er på min YouTube-kanal. Sampe V2. Sampe V2, ja. Gör det. Följ någon av er med på Instagram också. Ja. Har du med på Snapchat också? Ja. Kan du visa allt det? Då har jag en surprise till han om man gör det. Gör det. Kör. Det var så, vi börjar med YouTube. Ska vi se här, Sampe V2 och vi har, om vi går in bara på en video där. Han prenumererar, jättesnyggt, då har vi det. En grej kvar, gå in på Instagram. Han följer mig på Instagram. Har du mig på Snapchat också? Alltså, och om du har det här, då har jag the final prize to you liksom. Jag heter, nej jag heter inte så, vänta, jag heter så här. Så, Muel S. Nej, han har inte mig. Han har inte mig på Snapchat, men han följer mig på Instagram och han följer mig på YouTube. Så vet du vad? Du får ett litet pris ändå. Okej. Idag, och du får det sista priset. Nej, vad sjukt. Ja, men det är koningen. Så en stor applåd, en stor applåd. Vad är namnet? Max. Du blir den sista koningen för idag. Fan, maxat. All right, Tomra, då är vi klara med den här videon. Och det var faktiskt riktigt kul. Det var fett nice att göra. Om ni skulle vilja att jag gör det här i någon annan stad. Kanske Stockholm, Göteborg. Jag vet inte var det kan vara. Sundsvall. Jag vet inte vart som helst egentligen. Kommentera en stad. Down below i kommentarsfältet som jag borde dra till. Ska jag göra det. Och glöm inte att likea och prenumerera på kanalen ni också. Glöm inte att följa mig på Instagram så blir det fett nice. Så säger vi hej då, tror jag. Vad heter du på Instagram? Vad heter på Instagram? Ja, Sampe V2. Sampe V2 på Instagram. Följ där. Ha det bra. Tjena.